Jag kan ju, ja, han får man vända och backa ner. Ja. Ska alla pallarna ner eller? Ja, det ska, fören ska stå på 6 pallar så. Eller på pallarna, jämnt antal i fören. 3 stycken i ja. Pallarna så. Thank you.
för mycket nu, utan bra mot mig. Okej. Okay. Yeah.
Det är inte det, jag har satt en liten skylt på den.
han då? Trycka båten åt det här. Thank you.